Så, då ska vi alltså pröva Rife Flying, vilket är det första flygplan som någonsin flög för egen maskin. Innan dess så hade vi ballonger och i viss mån glidflygplan, om jag inte har helt fel, faktiskt lyckats flyga. Men vad vi ska försöka göra nu, det är att flyga en relativt lång sträcka. Och det finns ett trick till det här. Jag kommer ihåg ett avsnitt av en gammal serie på Discovery som heter Scrap Heap Challenge. Och där fick de då utmaningen att från saker på en skrothög så skulle de bygga flygplan, och de fick bara använda saker som faktiskt fanns 1903. Och då var det en pilot där som byggde ett riktigt, riktigt bra flygplan. Och han använde den här tekniken som jag visar nu. Och det är att han stiger lite för brant i början. Sen så stiger man flyger som i vågor. Så att precis när man återfått farten av att börja närma sig marken, så återfår man farten av att dyka lite. Och så stiger man lite. Man dyker lite. Och så länge som du håller dig i till den här rörelsen, så kan du i mångt och mycket flyga väldigt långt. Och med tanke på att träden finns här, så misstänker jag att man faktiskt inte ska flyga så här långt. Men Rife, vi ser till att stalla planet. Nu så ska vi egentligen kunna återföra oss på den här katapulten med X-knappen, men jag vet inte om det fungerar. Så vi gör helt enkelt så här, vi kör en restart. Jag tror inte att jag kommer att kunna ta det här planet över träden. Men nästa, jag tror att vad vi ska försöka göra, det är faktiskt att försöka svänga med det. Vi ska försöka ta det runt i en ring och så bort mot själva minnesmonumentet. Inte för att jag tror att vi kommer klara det, men för är det någonting Rife Flying dessvärre inte är speciellt bra på, så är det att svänga. Och problemet är att att svänga blöder av fart. Ah, det fanns en flygplats här. Vi ska se om vi kan undvika de där träden bara. Så. Nej, vi har tappat. Oops. Vi har tappat större delen av vår manöverförmåga här, men vi kanske kan. Wow! Nej, det där gick inte så bra. Jag tror att det här formellt sett räknas som en krasch, även om vi kanske inte riktigt har. Okej, men då finns det fyra markörer för hur långt Rife Flying flög. Och jag misstänker att om vi kan ta oss till den sista. Okej, så om vi prövar att inte flyga i sidled utan bara upp, ner, upp, ner, upp, ner, så prövar vi det då. Redo? Ja, vi är redo att sätta igång. Så. Wee! Okej, så lite väl extremt där i början. Men som sagt, Rife Flying har i princip ingen som helst förmåga till att styra sidledes. Man verkar inte ha mycket till roder. Man verkar mest ha fokuserat på att få upp fågeln i luften, sen hitta en platt yta. Vi ska se om vi kan försöka svänga runt här. Jag tror att vi kommer stalla långt innan vi lyckas vända det här planet. Uff! Nej, det gick inte alls. Vi körde i backen. Vi kör en sista vända med Rife Flying och ser om vi kan slutföra en sväng. Det vore verkligen kul om vi kunde slutföra en sväng här. Och jag tror inte att vi kan det. Men det verkar som att man hakar loss sig i alla fall genom att
se till att försöka se till att den där haken där borta, att den lossnar. Så. Eller så skickas man bara iväg när katapulten anser en redo för den. Kan vi ta en, kan vi, jag tänkte att vi eventuellt skulle flyga ur en annan kameravinkel. Om ni kanske kunde se planet från det, en annan vinkel. Men ja, vi fortsätter vår lilla vågrörelse här. Upp, ner, som sagt. Upp för att sen kunna dyka ner och fånga in vinden så att vi alltid har luft under vingarna. Och det här kan göras i den mindre men också mer aggressiva formen som ni ser här. Men risken är då att man dyker ner i marken. Och Wee! Ja. Och hon stannar i alla fall väldigt snabbt när hon är väl nere på marken. Så på den punkten så har man väl egentligen inte så mycket att klaga på Rifeline. Men trevligt i alla fall att ha den här kopplingen till flyg. Jag måste bara göra det en till. Jag vet att det låter egentligen rätt tråkigt. Att, ja men vad fan, vad är det här egentligen? Men man får en uppskattning för vad de gjorde. Men när man läser om det och man läser om vad folk gjorde efteråt, så tänker man väldigt lätt att nej men vad fan, det där var inte någonting. Jo, det var det faktiskt. Notera också hur i princip hela främre delen av planet rör på sig för att styra det. Luftflödet styrs alltså över vingarna på ett sätt som styr då själva planet. Vi ska se om vi inte kan landa precis vid sista marken där. Vi ska nog försöka bromsa in lite. Nej men det är trevligt att de lägger in en sån utmaning i spelet faktiskt. Jag hade nog inte väntat med det, men yes, men då hoppar vi vidare till nästa utmaning då.